sitta med headcoach Lennart Bernström som gör comeback den här säsongen som landslagscoach. Nu är det SBF 100 år. Hur känns det? För det första är det fantastiskt att få den här chansen igen. Den trodde jag aldrig. De ringde mig i somras och frågade om jag... Min gode vän Majid Lilly ringde och frågade att vill du börja på förbundet? Ja, visst, så ja. Ja, sen pratade vi på om lite andra saker. Om det är säkert, så? Nej, skojar du, sa jag. Men visst, så det är fantastiskt att få vara tillbaka här och vara med på förbundets 100-årsjubileum. Jag är otroligt privilegierad. Du representerade ju landslaget i 15 år tidigare. Berätta för dig om när du började med boxning. Vilka var de stora namnen då? Ja, därför jag började med boxning. Jag började träna boxning på hösten 1959. Och de som var födda då kan räkna ut varför. Då hade vi en svensk världsmästare i tungviktsbox som hette Ingmar Johansson. Det var därför jag började med boxning. Och 2 år senare, 1961, kom jag ihåg på klubblokalen i Uppsala, så stannade en boxare i träningen för att sparra med honom och sa: här har vi ett löfte. Jag tror jag har varit gladare i mitt liv, men knappast lyckligare, när jag gick hem den kvällen. Sen när det visade sig att jag inte kunde bli någon bra boxare genom att jag hade för dåligt psyke. Det var en stor bitterhet. Så boxning har gett mig otroligt mycket glädje, men lite bitterhet också att jag inte blev någon bra boxare. Men då kanske inte jag hade haft äran att sitta här. För att bli bra boxare, då bör man ju vara väldigt egoistisk och tänka på sig själv. Och som ledare är det sista jag får tänka på mig själv, utan måste tänka på alla andra. Så jag vände på kuttingen då, så att säga. Ja. Och ikväll är det ju landskamp mot England-Irland. Hur går tanken inför den här landskampen? För det första blir det väldigt tufft. Irland är ju här med sina ätter och det är en mycket stark boxningsnation. England var jag med på att vi skulle ta. Tyvärr blev det lite rumpugget då, för England har sina mästerskap samtidigt nu och kunde inte komma med sina bästa boxare. Och jag ville ha nummer 2 och 3, men det ville de inte skicka ut. Så därför blev det Irland istället och de kommer med sina ätter. Så... Men jag har det bästa laget här. Några av laget är ju sjuka, men det är bästa laget som kan ställa på benen just nu. Så det blir en underbar bra värdemätare. Så bland segrar man tycker, åh vad underbart att jag vann över det där. Men så kanske det inte var så bra motstånd. Vad heter det? En fyrhusseger, va? En sån där seger till och jag förlorat. Så vinner vi kväll, så känns det lite extra fint att vi möter väldigt kvalificerat motstånd. Och jag tycker det är bra att vi visar upp våra bästa boxare mot bra motstånd. Och som sagt, eftersom det är 100-årsjubileet så måste jag ställa frågan: vilket är ditt bästa minne, förutom den här intervjun, vilket är ditt bästa minne inom din tid inom SPF? Åh, det var en jättesvår fråga. Och jag, oj. Jo, det är svårt att välja, men det är nog faktiskt när jag får erbjudande. Det är nog första gången för sen på hösten 1991, när jag ändå inte var anställd, när jag fick frågan av dåvarande styrelseordförande Björn Rosgren, frågade mig om jag ville bli förbundskapten. Det är nog det största minnet personligen för mig, att man får den utnämningen. Det är det bästa. Sen kom nummer 2. Nej, jag fick frågan i förra året. Du, Lennart, tack så jättemycket. Så jag önskar dig en jättetrevlig kväll och lycka till med alla matcher. Tack så hjärtligt. Ha så trevligt själv. Det var en bra fråga att ställa. Den var nu. Kända politiker vill ha sina frågor innan. Ja, den var bra.